Hallå allihopa! Hallå i Fafa med Bengtsson vid Besiba! Nej. Är du intresserad i en handduk? Hejsan allihopa, det här är Demis Banana Boy. Här förmedlas för Harry Potter i Minnetas kammare. Känns för att det är om jag inte gillar Fafa med Bengtsson. Det var det att jag bara var tvungen. Anyways, i förra episoden. Vi fick reda på att inte varken Harry eller Malfoy var Slytherins arvtagare. Och nu ser det så där. Säg den sista trollformen i det spelet. Som kallas... Vänta lite, jag ska inte berätta. Men först innan jag gör det så ska jag ta vid er en hemlighet. Här! Och gissa så finns här. That's right. En tomtenisse, fast den var en simla svår att få bort. Och här har han en kista med bönor. Är det tips från mig till er, gott folk. Öppna inte kistan innan ni har fått ner den där tomtenissen i hålet. Bara lite tips. Ni behöver inte följa det, men det skulle vara bra. Nu är det som sitter i formen med Gyllenroy Lockman. Eller som han heter på välkommen norska. Välkommen tillbaka till yndlingsdagen, deras kära griffingelever. Vänligt svänt med applausen till vi har lärt Sprättiletti. Sprättiletti heter den. Harry Potter, du vill visst gärna suga upp ditt kunskap. Kom fram föran klassen här så ska vi visa dem hvordan det ska göras. Nej, så heldig. Jag vet inte vad nej så heldig betyder. Koncentrera dig om symbolet föran dig. Icke låt dig distrahera av hur käck jag är. Tryllestaven du ser föran dig kommer till att beväga sig runt. När tryllestaven befinner sig rätt över pilen, må du trycka riktig piltast för att träffa ett mål. Det är tre omgångar i den övelsen. Du må vara nöjaktig och träffa blink i alla omgångarna skall du komma dig vidare. Första omgång, gå! Jag kan prata med när jag gör det här, för det här är väldigt lätt. Alltså, händer det saker? Idag är det... Söndag... Gjort, Harry. Du går vidare till nästa runda. 5 poäng till Griffin. Andra omgång, gå! Alltså, idag så är det söndag. Den 7 augusti och imorgon så är det 2 veckor kvar tills jag börjar i skolan. Det här året börjar i 9:an.